Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Gräsdalens Däckservice. Stena Recycling. Assemblin. Och Eldialog. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna tillbaka här till Launchup på KMTI och vi fortsätter vår sportiga eftermiddag och nu är det golf det handlar om här och vi har Fredrik Eliasson, tränare Karlstad Golfklubb. Välkommen! Tack så mycket! Tackar! Vi är ju strax före jul, en vecka för. Hur ser det ut i golfen då? Ja, man kan ju tro att det är helt dött, men så är det inte utan vi, vi håller till i golfhallen numera och tränar och sen har vi ju faktiskt en spelare som är kvar i klubben och har tävling kvar. Filippa Mörk spelar i Europa-tour kvar den här veckan, så hon är sist ut. Mm. Eh, vad kan man jobba med, själva träffen eller hur, hur är det? Amen. För du ser ju inte kanske hela vägen på vart bollen tar vägen då? Oavsett om man är amatör eller om man är en satsande ungdom och spelare så, så är det ju nu på vintern man verkligen kan göra eventuella te teknikförändringar. Man bryr sig inte så mycket vad bollen tar vägen utan man jobbar mer på en rörelse i svingen som jag tycker är väldigt bra period att ha fram till säsongsstart så att man kan mer spela golf då när, när säsongen börjar. Mm. Intressant det här, för det här med svingen. Det har ju varit killar som, ja Stensson har ju också, Henrik Stensson som ja. är Sveriges bästa har ju också gjort förändring i svingen och då, då tar det inte två veckor utan det, det kan ta år. Nej, det är precis. Det är För ju, små detaljer. Ja, det är små detaljer och, och speciellt också om man pratar på den nivån så pratar vi om väldigt små detaljer medan geneman kanske har lite lite större grejer man kan på man, ett enkelt sätt justera. 2018 här då Golf, golfen i Värmland, vad säger du? Ja, golfen i Värmland tittar jag i stort så tycker jag att det, det är många anläggningar som, som vill mycket. Det är många anläggningar som har visat fram fötterna, Så det är jättepositivt för golfen i Värmland. Sen så har ju hela golfen i Värmland kämpat mot eh, att vi hade en liten för bra sommar om man tittar på golfspelandets eh, eh, synvinkel. Alltså det var svårt att få... Det var få... nästan för varmt. Ja, precis. Och så svårt att få bevattningen att räcka till på många anläggningar. Så att, eh, det det har ju varit en utmaning men jag tycker det känns väldigt positivt överlag i, i golfvärlden. Ja men alltså golfen har ju, den har ju ökat. Det var ju några år som man inte ökade men ja. ni har ju väntat där på att ja, spår igen. Absolut och det är ju mycket med tillgänglighet med att man gör det lite enklare att börja spela golf. Det är inte så, så, så inrutat hur det här gröna kortet ska tas utan man kan, det, det, det är lite enklare helt enkelt. Det har varit viktigt för golfen och det har inte funnits så stora murar att hoppa över. Nej precis och, och att folk vet om att man kan komma ut i en golfanläggning och det är inte så märkvärdigt. Man, man, man kan prova på och sen ta sitt medlemskap och, och de flesta klubbar har ju också olika typer av medlemskap så man behöver kanske inte gå på det högsta direkt Så man får växa in i sporten helt enkelt. Mm. Ja, vi tittar, du, jag ska prata med dig lite grann. Det, det, här, här tycker jag vi har sammanfattat bredden lite grann för ja. bredden det är ju den som spelar Njuter kanske utav ronden man ändå vill vinna över polaren. Precis, ja men så är det ju. Och det blir ju mer och mer åt det hållet som du säger. Att det blir mer och mer kompisgäng. Det blir ju mer att man är lite mer flyktig i vart man vill spela beroende på vad kompisarna spelar. Och just att man har den typen av spel med kompisspel och, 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 och den biten, absolut. Det är ganska bra idag också att ta ett som motion också då, istället för att sitta framför datorn kanske eller TV. Ja, absolut, det är bra. Men när vi tittar på de här lite bättre golfspelarna, vi har ju ja. Blixt i täten, det ja. har vi ju haft här nu några år, men ja. eh, han räddade ju kvar kortet till, till den här säsongen, Jordan, men han har väl haft en... Så det är säsong igen här? Ja, alltså med... Hur tufft är det där uppe? Ja, det är stenhårt. Det kommer underifrån hela tiden. Ja, och folk förstår inte heller vad, vad, vad svåra banorna är som man spelar med snabbhet på grejerna. ruffar och, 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 och smala fairways, så det krävs väldigt, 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 mycket. Och alla slår bara längre och längre och, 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 och blir bättre och bättre, så att det är hela tiden en utveckling att man måste bli bättre oavsett om man har varit på pga toren i, i många, många år är det lätt gjort att man lutar sig en aning tillbaka. Det tror jag, det tror jag inte. Jag tänker generellt alltså bland de här proffsen, då, då, då faller du ur. Ja, då faller man ur direkt för att så, så, så hård konkurrens är Och i och med att golfen också är unik på så vis att du måste vara, det är prestation varje år och, och, och det är bara ett antal kort på varje tor varje år. Och har du då ett dåligt år, då tappar du din, ditt kontor så att säga. Alltså, och så kommer det andra underifrån så att du måste leverera för att kunna få spela vidare. Mm, och banorna som du säger, är svåra, det är, det är inte som att gå ut på Karlstad Golfklubb eller ställe här man ser ju att det kan vara som en rygg i banan och ja. så har de, sätter de... Ja. Ja, det är, Otäckt svårt. Ja, och framförallt också ser man då, jag har ju hängt med och sett mycket bra golf i, i många, många, många år och, och, och då, det går bara, både rakare och längre och det är ju en unik en bra <laughs> kombination. kombination ja, ja. Ja. Men sen har vi fått in några på lite tourer, Jenny Haglund ja. där på lpga toren då, det är ju, det är ju så högt upp en kan komma här i, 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 I världen. världen. Ja. Hur ser en sån resa ut och vad krävs? Ja, alltså hur hennes resa ser ut, den, den måste jag ju säga, den har ju varit. Den har du varit med på? Ja, den har jag varit med på. Den är ju är helt unik. Hon, hon var ju amatör Hon gick ur college i juni 2016. Och nu drygt två år senare så spelar hon då, eller fått tillhörighet på, på LPGA toren och, och det är ju extremt snabbt marscherat för att du måste ju som vi sa här kvala för att få en tillhörighet på respektive torn för att ha möjlighet. Du kan inte bara för att du är en bra amatör hoppa in och få ett, ett frikort till den högsta toren utan du måste ju kvala dig. Eller spelar spela det... ingen roll vad du heter. Nej, exakt. Eh, utan du måste spela dig upp på, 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 på rankingarna och på, på tornivån Så det är ju Otroligt bra. I år har hon ju spelat både på, på damernas Europatour, på LPGA-touren och hon har ju även spelat Majors och Symetra-tour. Så hon har ju haft ett väldigt eh, digert schema i år. Det är hon har då som gör att hon eh, grejer det här då? Naturligtvis är det ju... Många... För en del tar, det tar ju stopp på olika nivåer. Ja, eller? ja absolut. Men för hennes del så är det många faktorer. Dels så är hon villig att, att göra jobbet, alltså rent träningsmässigt och gillar att träna. Men sen så älskar hon verkligen att tävla lite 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 extra. Lite bättre då kanske? Ja alltså just den här förmågan att verkligen gilla när det, när det ska avgöras, det har hon verkligen. Och det är det då som, som blir utslagsgivande när man sluter på en säsong att man, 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 man älskar att se möjligheterna kontra att man kanske blir lite granna försiktig när det verkligen bränner till då. Mm, Men det är ju ofta så, så är det de stora i de flesta sporterna då, att det är det som skiljer. Det är det som skiljer, ja. ja. Och hon är verkligen ur typen av att älska att tävla. Mm. Om vi tittar på Värmland i övrigt då, har du några fler här som kan ta Mörker Mörk här, Kvalt i europa europatoren. Ja. det är ju inte LPGA-touren, det är ju där Nej, men Europatouren är ju en bra bit på vägen. Ja absolut, hon, hon har ju gjort en kanonsäsong, hon har blivit proffs för ett år sedan och har spelat på på svenska golftoren i år, vann hela order of merit där, vann Bördeligan, det vill säga hon gjorde mest bördel av alla spelare på hela toren. Så hon sopar ju rent på, på den toren så hon är ju redo nu för att ta nästa steg. Och eh, hon klarade första steget till Europatouren nu förra veckan och, och spelar slutkval den, den här veckan. då. Det är ju så brutalt hårt så att missar du det här kvalet då kanske du får vänta ett år igen. Det är ju så det är. Det är och då så ska det. du ha samma glöd ett år till. Det är så det är, ja precis. Och det, det som du säger, det, det, det gäller att ha lite flyt också. Eh, I och med att man bara har en, en vecka på sig. Man, man, man ska ju vara helt frisk och, och, och liksom vara i, i form. Sen kan man ju alltid träna för att bli i form. Men, men det är mycket som ska stämma in just den här veckan. Man får inte så många chanser nu, än till nästa år. Janne Haglund, Filippa Mörk, har du fler? Ja, men sen är det ett gäng. Eh, killar som spelar på Nordiska ligan. Eh, vi hade ju faktiskt eh, fem stycken som, av herrarna som, som kvalat till Europatoren i år också. Och eh, så att det, det är eh, tyvärr ingen som fick europator då men, men, men det kommer underifrån och det är ett eh, gäng hungriga eh, spelare där ute. Som... Från olika delar av Värmland? Här, eller? Nej, de är medlemmar på Karlstad allihopa. Eh, så att eh, det, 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 det finns och det, det kommer. Mm. Men det är ju seriespel och allting och det är där de går igenom först innan de börjar. Ja. Man måste börja någonstans. Ja, för, för deras del så är de ju proffs allihopa eh, som, som kommer. Vi har ju, golfen är ju bara som så att det är en vecka varje år det är seriespel så det, det är ju då man representerar klubben. Men sen representerar man ju sig själv och klubben i vad man då kallar den nordiska ligan och det är tävlingar som går i Sverige, Norge, Finland och, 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 och Danmark. Eh, och det är ett 20-tal tävlingar man spelar där då. Eh... Skarpa startfält. Ja, det är det. det, är det. det är ju det bästa vi har i Norden så att, eh, som inte spelar på, på Europatoren eller Challenge så att det, det... Det är hård konkurrens. Saknar du någonting för att det ska kunna bli annorlunda? Ja, perfekt väder naturligtvis ja. som i Texas? Ja. I, I övrigt, vad tänker du? Nej, men alltså, eh, Vi har ju några bevis här. Christian Nilsson har ju, spelat ju på Europatoren i, i, i många år och, och eh, han har vunnit där också. Han har vunnit där också ja, precis. Eh, eh, nu här nu också, vunnit på Europatoren i år, vunnit på symetra och de har ju sin bas eh, här i Värmland och Karlstad så att eh, jag tycker vi har... Det går att det, det går, det går ja. Sen så, sen så måste man ju alltid komma iväg på vissa perioder och, och få lite grästräning även på, på de här perioderna när man har off-season. får för att stämma av att bollflykten och sen sitter. Som jag nämnde tidigare så kan man jobba mycket med rörelse och teknik och grejer inomhus. Men sen så ska man ju även se eh, lite mera hur, hur Distanskontroll och sådana saker så, och det måste man ju då mera vara va, va, va ute men På sommarhalvåret och vår, vår tid så har vi väldigt bra förutsättningar med, med studio och att möjligt för att kunna göra ett bra jobb här hemma. Mm. Jag, jag är lite tråkig på det men jag, jag, det är så många sporter man pratar om här med 10 000 timmar och det här ja. va, och Det krävs mycket tid ja. och, och för att komma kanske ja. någon vart här du, du, du måste dedikera dig själv. Ja, och det är, det här är en tuff sport att komma fram i. Det är så och eh, Eh, överlag så, 10 000 i vad som, som du att jag, jag tror att det är minimum. Eh, då. Det är, minimum, ja. och det, är ju det som är en utmaning också idag för, för de yngre som eh, som är vana att eh, allting ska gå fort. Eh, tålamod kanske inte eh, är så vanligt. Och där har vi en utmaning i golfen att eh, utbilda spelarna och förstå att eh, det tar tid. Det, det, det är inte en knapptryckning och så är man en golfare utan eh, det tar tid. Mm, men du får åldern så yngre killar som uh, han måste ju naturligtvis ha en tjej förstås ja. måste naturligtvis ha den här personen för att ja. det krävs ju Olika typer av talang! Absolut och, och där är ju den största talangen det är ju just att, att gilla att träna. Alltså gilla att jobba och utveckla sig själv. Och, få frisk. Och, ja, och få frisk och hel. Ja, precis. Så att det är ju en helhet vi jobbar där med, med alla att det ska ju både vara fys och det ska vara golfträning och, och en viss del mental träning också naturligtvis. Då. Men, men och framförallt att man att man orkar att göra jobbet eh, även när man går i skolan för att det är ju väldigt många timmar som, som, som läggs per vecka. Det är ju liksom inte bara en pass passåtgång utan det är ju flera timmar åt för att få in de här olika momenten. Slag på slag. För att, ja, och så är det ju så komplext. Det är ju så många moment. Det är ju inte liksom bara långa spelet, och det är ju inspel, chippar, puttar och, och, och hela biten. så det är och Olika längder varje gång också så att det är mycket som ska nötas in. Ja, vart börjar du när du, det är ju en hel palett med olika, om vi säger det, bunkerspel och allt. Vart börjar ja. du då när du uh, träffar någon kille som uh, är åtta år och är, wow, jag vill bli golfspelare, uh, uh, säger han. Uh, vad säger du till ja, honom? Men i den åldern är det viktigaste att ha kul. Absolut, mm. kul det, för tycker man att det är kul då kommer man komma tillbaka och sen så är det ju börja lite grann lugnt med, med, med vanliga grunder, alltså, eh, inte så himla noga i den åldern på hur man håller klubban men, men däremot sen lite grann hur man står så man, så man börjar få in lite granna rutiner på så man åtminstone träffar ungefär, ungefär lika varje gång. Och det, det gör man, man så man vet lite grann hur man står till bollen och framförallt var man lägger bollen och sådana grunder. Mm. Vad har du för några förhoppningar nu då för golfen i 2019 då? Ja, mina förhoppningar det är ju framförallt om man tittar på eh, vår bästa spelare på tjejsidan då, det är ju igen att hon ska kunna etablera sig på, på LPGA. Det är ju en förhoppning och sen så har jag en förhoppning på att, eh, att många av de här yngre ska kunna ta steg och eh, utvecklas och, och, och ha chansen att och, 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 och ta sig till en ny nivå helt enkelt. Det är ju det man jobbar för varje dag. Mm. Men man kanske har varit väldigt brådig när man kommer upp på och... Sån hög nivå som LPGA här med alla asiatiska och allting ja. här. Då, det är tufft. Det är tufft ja. Det är, det är tufft och, och, och konkurrensen är ju enorm. Jag menar, eh, bara det att vi har en tjej här nu från Värmland. Det är ju bara 156 spelare varje dag ja, som får spela varje vecka. Så att eh, det är klart att eh, en av dem, det är, det är bra. Mm, skönt att ni är på frammarsch i alla fall. Absolut, golfen. ja det, det, det känns verkligen så. Det är samma med barn och ungdom, vi, vi, vi verkligen försöker göra det roligt med, med, med golfen. För att får man med barna då får man med föräldrar då, och det är det som behövs, man får bredden och massan också. Eh, det är mm, otroligt viktig. Det kan viktigt. ju vara en motionssport också. Då, va? Absolut och det såg man ju inte minst nu också. Nu är ju golfen en friskvårdsprodukt, eh, det var det ju inte tidigare men det, det blev det ju. För, från och med i år och, och det, det är ett bevis på att det, det är en sport. Härligt Fredrik! Ja. Fredrik Eliasson, tränare Kvalta Golfklubb, stort tack för att du tog dig tid! Tack så mycket, tack tack! Och till er andra här, ni fortsätter väl att se Glimt TV och följ oss på sociala medier, Facebook, Instagram. Ha en bra dag! Klimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter, Gräsdalens Däckservice, Stena Recycling, Assemblin och Eldialog.